Hej! Jag skulle prata om popcorn. Mikropopcorn ska man inte använda. Utan det är bättre att köra vanliga popcornkorn, som jag säger. Och köra det då i en gryta. En vanlig gryta utan teflon. För att det är massa kemikalier i de här påsarna till mikropopcorn. Som är väldigt skadligt. Så, ingen mikropopcorn. Bra, tack, hej!